Äntligen har det blivit dags att kakla köket. Och jag har köpt såna här kakelplattor som vi ska sätta upp på väggen. Det här kaklet kallas Manhattan och ser ut som tegelplattor. Det har en liten struktur på de här olika plattorna. Men innan vi börjar kakla så ska vi maskera allting här så att det inte kommer fix och fog på vårt nya fina kök. Nu när allt är maskerat så ska vi lägga ut kakelplattorna på bänken för att se hur många plattor vi kommer behöva använda. Avståndet här emellan är 51 cm och varje platta är 33. Så vi kommer köra 1,5 sån här platta. Då får vi 50 cm. Så har vi 1 centimeter i överkant. Det är okej. Så vägg till vägg här är 246 ungefär. Och varje platta är 66 x 33 cm. Så när jag radar upp 4 stycken så får jag 266 cm bredd. Som jag sen kan kapa då lite på varje sida för att få rätt längd på 246 cm. Och detta var mitt första stora misstag i min kakelkarriär. Men vi återkommer till det om en stund. Men för att kapa mina plattor så använder jag mig av en sån här kakelskärare. Och det är i princip en hävarm som har ett litet hjul på sig som man rispar en skåra i plattorna med. Och sen så lägger man tryck då för att knäcka av plattorna där man har tänkt att skära dem. Så om vi går tillbaka till den här sliden så såg ni att vänstra sidan gick väldigt lätt att knäcka. Men nu var det dags för höger sida och här skulle jag ju skära en liten smal bit in på plattan. Och Ja, vi har vår första fail här. Ja, men vi testar att skära den åt andra hållet istället så kanske det går lättare. De här små smulorna är sylvassa så använd alltid handskar när ni hanterar kakel. Innan jag testade någonting annat så provade jag att kapa en platta åt andra hållet för jag tänkte att det kanske skulle gå lättare. Ja, vi får nog tänka om kring kapandet av en sån här liten platta. Ja, jag tänkte att om jag gör en djupare skåra så borde det gå bättre. Men det gick lika dåligt denna gången. Och anledningen till det är att jag försöker skära en alldeles för smal bit utav den här plattan. När man inte har en såg så blir det för svårt helt enkelt att lösa det. Nu har Snillet spekulerat lite till här. Istället för att använda mig av 4 plattor så använder jag mig av 5 plattor. Och då får jag lättare att kapa de här som att jag inte behöver kapa ut vid kanten. Så nu skär vi till de här plattorna och sen är det dags att smeta på fix. Så den här spruckna plattan kommer jag kunna återanvända till det övre lagret. De ska jag ha halva plattor. När man skär såna här stora kakelplattor så ska man egentligen ha en större kakelskärare. Men det har inte jag. Så att jag har skruvat isär den jag har nu och moddat lite. Så att vi ska se om vi kan skära till den här med kakelskäraren loss. Det gick. Det blir inte det snyggaste snittet men det kommer inte synas sen ändå så att det gör ingenting. Och när jag hade kapat alla plattor till köket så blandade jag ihop fix. Och det är en slags cement som plattorna fäster i. Och sen så smetade jag ut den på väggen med en platt skrapa. Och innan man fäster plattorna så ska man göra ett mönster på det här fixet då. Med en tandad skrapa som man drar över för att få ränder. Så jag applicerade fix på hela långsidan och började fästa plattorna. Så jag tryckte dit den understa raden och började från vänster. Och sen var det bara att trycka på nästa platta och nästa igen. När den undre raden var lagd så var det dags för den övre. Och här är det då halva plattor som jag lägger på. Och första raden var rak mot bänkskivan så de här plattorna följer bara plattorna under. Och så här blev första väggen. I kanten här utav kaklet så ska vi sätta upp en kakellist. Och det finns lite olika varianter. Det finns platta, glansiga, runda, plast, metall. Jag har gått på en rund aluminium för att få lite mer lyxigare känsla. Och den bygger 1 centimeter på kanten. Så jag började med att mäta ut vart plattorna ska sitta. Och sen så markerade jag ut linjer på plattorna där jag ska köra med kakelkapen.
Nu ska jag skära ut kakellisten som ska upp. Och vi vill ha en clean kant som ska vara mot bänken. Och en ful kant mot taket. För där ska det ändå vara en annan list. Så vi skulle skära ut 157 cm. Den är sett fast med fix. Men nu för att jag ska kunna mäta ut och se så att plattorna hamnar rätt. Så kommer jag sätta fast den här i väggen först. Med en skruv i regeln som vi tar bort sen och lägger fix över. Efter flera misslyckade försök så är det här sista chansen jag har på en hel platta. Jag har en till elplatta, men den ska inte till denna sidan av väggen. Wish me luck. Nu ser man ju att det har blivit en liten glipa här. Det här snittet blev ändå väldigt bra. Men det går att slipa till den här kanten lite. Den här ytan ska slipas bort. Och även jämna till lite här. Sen har vi denna. Och till sist har vi denna. Och den här är lite för liten. Så då kommer jag använda mig av såna här bitar. För att utöka plattan. Så den klarar sig hela vägen. För att få alla kanter raka så fick jag låna pappas elektriska kapelkap. För att slipa till plattorna som skulle vara mot listen. Jag tror att jag hade klarat mig från att använda den här vattenkylda diamantsågen om jag hade haft lite mindre plattor som inte hade haft struktur på sig. Så jag blandade till resten utav fixet som fanns i påsen och började applicera det på första kortsidan. Och sen så gjorde jag räfflor med den taggade skrapan och sen var det dags att börja bygga. Och när jag gjorde långsidan så kunde jag bygga första raden med plattor direkt på bänkskivan. Men på denna kortsidan så var det inte helt rakt med vattenpasset så jag fick börja med en liten distans längst ner i höger hörne. Och eftersom att plattorna är så pass stora så blir det rakt på resten av väggen när jag lägger nästa rad diktan. Men jag dubbelkollade ändå alla rader med vattenpasset innan jag tryckte dit plattorna helt. Och som jag sa tidigare så fick jag pusta lite på den översta plattan. Men den blev snygg när den var på plats till slut. Nu är det dags att ge sig på den sista delen utav köket som ska kaklas. Den sista kortsidan. Och det är samma procedur här. Vi smetar på fixet, räfflar och sen så trycker vi dit plattorna. Det som är speciellt med denna kortsidan är att det ska på kakellister runt om. Så att jag monterar den första här till höger i fixet. Och sen så kommer den andra på ovanför den översta raden. Nu är det dags att slänga på kakelfogen. Jag har gått på Kitos. Som uttalas kilto. Med den här färgen, konkret eller concrete. Eller betong. Den är gråfärgad och den ska emellan flikarna här. Kan tydligen kladda en del så att vi får se hur vi löser detta på bästa möjliga sätt. Och när man fogar så ska man ha en sån här svamp som man rent så här doppar i vatten. Och tar bort fogen när den har stelnat lite. Och så ska man lägga på fogen med en sån här gummiskrapa. Men de här plattorna är lite speciella för det är inte såna stora fogar på de här utan det är lite små grejer. Så att vi får se hur vi lägger på det här på bästa möjliga sätt. Prenumerera på Hugos kanal om du gillar innehållet. Ja, vi använder oss av en helt ny teknik där vi applicerar Kitos med fingrarna. Kitos. Kitos. Ja. Ja. Och nu när fixet är på så ska det stena lite och sen går vi på med tvättsvampen och vatten.
Och med facit i hand så skulle jag låtit min fog att svalna lite längre, stelna lite längre. För när jag började köra med svampen så försvann det lite mera fog på vissa ställen än vad jag hade önskat. Men resultatet blev ändå hyfsat bra i slutet så att jag nöjde mig med det. Men det man ska försöka göra då är att dra den här svampen över fogarna, men göra typ cirkelrörelser som ni ser att jag inte gör här riktigt. Men ja, som sagt, jag hade väldigt små fogar jämfört med när man kaklar ett stort kakel, så har du liksom samma bredd på alla fogar och då är det mycket lättare att få ett jämnare resultat. Så jag jobbade på med den blöta svampen metodiskt över alla plattor för att få bort all fog som låg på platser där den inte skulle ligga. Och nu kommer ni få se hur köket såg ut tidigare.